Aj, aj, aj. Ja, det blir ju inte alltid som man har tänkt sig. För idag skulle jag träffa en massa härliga vinnare i Karlsborg. Men vädret tillät inte det. Ja, vad är det man säger? Det går ju inte alltid som på räls. Men plan B. Tjenare Dennis! Tjenare, tjenare! Tjena Pierre! Hej på dig! Hej! Hur är läget med Dan, Axel och Ulla? Ja, vi är nervösa! Hur är läget med dig då? Ja, det är ju bra. Jag säger att det är du som ringer så då är det alltid trevligt. Det är lite kallt och snöigt, men annars är det okej. Kallt och snöigt är bara förnamnet. Jag skulle komma och hälsa på er, men vädret sa stopp. Ja, det var synd att du inte kunde komma. Som tur är så har vi lite moderna saker som man kan göra så här. Men det är ju svårt om man vill kramas. Ja. Vad är det bästa med Karlsborg? Ja, det är den bästa platsen på jorden. Det, Karlsborg är fantastiskt. Ja, det är ju att man har vatten omkring sig. Det, man bor ju som liksom på en ö nästan. Så det... Du är brandman, då är det perfekt med vatten omkring sig. Ja, det är jättebra. Har du några grannar som du hänger med? Ja, men vi har kontakt med grannarna, absolut. Så vi har ju pratat lite här nu. Och är det någon som har lott? Ja, men det är det. Ja, men vad härligt. Då kan ni ju fira det här sen. Det är lite spännande. Vad skulle ni vilja göra för en liten vinst? Då blir det nog en resa till dottern i huvudsak. Vill du göra något trevligt med familjen kanske? Nej, men det är resor. Och en drömresa, var skulle den gå då? Det är väl någonstans i Västindien. Vi har ett hus här. Ja. Vi har inte gjort så mycket vid. Jag behöver ha lite renovering här och var. Då samlar vi ihop familjen. Helene, jag säger stort grattis, för du har just vunnit 100 000! Åh, men herregud. Ja! Tillsammans har ni vunnit 200 000! Nej! Wow! Fan! 200 000! Det är du. Vad är kul. Det räcker för resa, då. Du har en lott hos oss, och idag är den värd 100 000 kronor! Gött! Härligt! Hur kommer ni fira det här ikväll? Vi går väl ut och äter. Vi går nog ut och äter någonstans ikväll. En räkmacka kanske, till att börja med. Men du, vad betyder det att vinna 200 brakare? Ja, det är ju skithäftigt. Det fattar man inte riktigt än. Så man kommer hem och sätter sig och slappnar av ikväll. Kan jag väl säga att det var en liten tidig julklapp? Ja, det var verkligen en sjuk julklapp. Det är ju lite räkmacka när man har kammat hem 200 lax, det måste man ju säga. Ja, det tycker jag. Det är väl det minsta man kan börja med. Ha det bäst! Hej då, hej då! Hej då! Nu, färdigt!